Nej, jag har bara fått graferat, man kan filma den också lite. Ja, det är fin du, Loa. De är så fina så det är helt sjukt alltså. Ja, det är de absolut bästa djuren, så är det. Allt med fjädrar, det är det bästa man kan ha. Nej, jag älskar att fotografera just det. Jag är väl hjortar, men fåglar är... Nej, jag vet inte. Det är speciellt. Och sen ska man vara väldigt nöjd, för får man ett bra bild, då är man, då vet man att då är det inte bara tur. Nej, alltså det är som så. Sen letar man optimala hela tiden. Ja. Förut har jag tagit en bild som är jättebra. Jag vet att man börjar där, oh, man tittar på dem, men nej, vad fan säger man då? Så att man ökar tryck.